Hej, välkommen. Nu börjar vi kapitel 3. Och kapitel 3 handlar om geometri. Och ja, det är ganska många sidor där som du ser. 112 till 127 geometriska satser och bevis heter det, det första. Men jag tänker så här är att vi kan dela upp den istället. Så jag ska nämna den till del 1, del 2, del 3 i vad heter den, playlistan då. Okay. Men innan vi börjar med 3.1 så tittar vi på vad är målet i det här kapitlet som Skolverket vill att vi ska lära oss. Det står här använda begreppen definitionssats och bevis i geometriska sammanhang. Hantera trigonometriska procedurer och använda dem i verkliga sammanhang. Står där. Utföra beräkningar av vinklar och längder och så, du kan läsa mer om det. Och vektorer också och argumentera, tolka är det. Och det finns begrepp som du måste kunna så att det blir lättare för dig att lära dig det här kapitlet. Så till exempel definition, vad är en definition, vad är en sats, vad är en bevis. Och nästan allting där är ny för dig då, som kommer från grundskolenivå. Så nästan allting där är ny. Så det är jättebra om du kan bekanta dig då. Titta på om du har ett modersmål som inte är svenska. Så titta också på ditt modersmål, vad de betyder så att du förstår vad den menar verkligen. Okej. Så tittar vi på det första, vinklar och triangel. Och vi ska titta först på definitioner innan vi går tillbaka där. Så jag har skrivit det sidan 112 till 116. Okay. Definition där är större en rak vinkel, ett halvt varv är 180 grader. Jag brukar börja med en hel varv som är 30 grader. Ett varv är 360 grader menade jag. Och hälften av det är ju en rak vinkel istället. Hälften av rak vinkel, vi kallar den för rätt vinkel. Det är det 90 grader. Det är definitionen för 180 grader och 90 grader. Och sen vi har en till definition. I större linjerna L1 och L2 är parallella om de likbelägna vinklarna U och W är lika stora. Så likbelägna, de är lika stora, då är L1 och L2 är parallella. Eller tvärtom också, om de är likbelägna, då är de parallella, eller de är parallella om de är likbelägna eller lika. Då vi har sats här nu då, så den här i definitionen U och W är likbelägna. Och sen har vi vad vi kallas för vertikalvinklar, alltså V och W är också lika. Och sen vi har alternativa vinklar, Y och V är också lika. Och sen vi har sidovinklar som är W addera med Z är lika med 180. Okay? De är sidovinklar, de är jätteviktigt. Det här är sats, det betyder att vi kan bevisa det. Vi ska bevisa den här, U är lika med V. Så om vi tittar på den här figuren, U är lika med W, så där, enligt den här definitionen. De är lika. Och det är också enligt vertikalvinklardefinitionen då, satsen då, menar i satsen, det är också V är lika med W också. Så det betyder de är lika, det betyder U är lika med V också. Vilket skulle bevisa. Okej. Vi tittar på några till. Här, bevisa att vinkelsumman i en triangel är 180. Okej. Vi kan använda en parallellinje som vi har där i definitionen. Så ser vi det. Att det är också en parallell. Okej. L1
och L2. Vi kallar den för A, vi kallar den för B och vi kallar den för C. Okej. Om du tittar på U och V, de är ju lika. De är alternat vinklar. Så om jag skulle titta det här då, där då A och D är lika. De är alternat vinklar. Och sen vi gör exakt samma här. Om jag skulle säga I här då, då är det C är lika med E. Det är det. Alternat vinklar igen. Då tittar vi på den här nu då. Det är en rak vinkel som är 180. Så har vi B plus D plus E är lika med 180 grader. Men B, men D är lika med A, så har vi B plus A plus C är lika med 180 grader. Om vi gör om som är bokstavsordning då, B plus C är lika med 180 grader, vilket skulle bevisas. Okej, några till. Den här handlar om trianglar då. Vi har likvänd triangel. Vad det är som är viktigt där är att två sidor är lika långa. Och den här vinklarna på golvet här på basen där, basvinklarna är lika stora. Så de här är lika stora och de här är lika stora. Okej. Och man delar den basen i halva då, så får vi, vi har vi 90 grader mot basen. Och det är samma sak här också, men liksidig. Liksidig betyder att alla sidor är lika långa. Och även vinklarna är lika stora. Så vi har 60, 60, 60 där. Definitionen för bisektris här, en bisektris delar en vinkel mitt i två. Så om du ser bisektris, det handlar hela tiden om dela den mitt i två. Alltså två lika stora. Okej, vi kanske kan applicera de här. Så här, bestäm vinkeln A i triangeln. Så har vi har bevisat att vinkelsumman är 180, så har vi, det måste vara lika med 180 grader, så har vi 3x, och där är med 30 grader, så 3 med 30. Så får vi 3x är lika med 150. Sen dividerar med 3, där är med 3, så har vi x är lika med 50 grader och det här måste vara 100 grader. Den där är 50 grader. Okej. Mer. Figuren visar den likvända triangel ABC till basvinkeln C har bisektrisen CD dragits. Okej. Hur stora är vinklarna X och Y om tappvinklarna D är 40? Så vi har den här 40. Och där är bisektris, så om det här där är x, det måste vara den här x också. Och de ska vara lika stora, så den här är 2x. Så om vi har 40 grader, där är 4x, är lika med 180 grader. Så det är med 40, annars subtraherar, inte dividerar. Subtraherar med 40. Så har vi 4x är lika med 140 grader. Dividerar med 4, dividerar med 4. Så har vi x är lika med
35 grader. Så den här är 35 grader. Och sen vi har i nu då, så har vi i adderat med 35 grader adderas med 40 grader är lika med 180 grader. Så vi har i adderat med 75 grader lika med 180 grader. Så drar jag med 75. Så har vi i är lika med 105 grader. Okay. Så den här första delen av kapitel 3.1 är ju handlar om vinklar och trianglar. Så sidan 112-116, då tar du 3101 till 3113. Och då ses vi till nästa delen då är ju geometriska bevis med vinklar. Vi ses då.